Ja, jag är lugn. Inte för lugn, utan snabb också. Stresstålig och en lojal kollega till oss i över 35 år. Och jag kan inte fatta att du går i pension idag. Men vi vill i alla fall säga att... Jag är din morfar och jag ska lära dig allt vad jag kan. Välkommen till Länsförsäkringar Pension. Sveriges nöjdaste pensionskunder.